finns tre bredden Deja Vu och framförallt nummer ett Leroy Boko. Tre hästar gör upp om täten och det är invändigt nummer ett Leroy Boko som lyckas hålla ut såväl tre bredden Deja Vu som fyra Remarkable Feet. Båda ner på innerspår då, som heter i andra spår, nummer 5 Nevermind. Andra ytter 9 Santis Hilton, tredje ytter 2 Rob the Bank. Daniel Wäjersten med den comebackade Lindis Musclemania som 4 på innerspår. Lägger ner som 4 i andra spår, 6 Mares Dreamboy, 50 ytter 8 Global Bookmaker. 500 meter efter kilometertiden 1.09,7. Längst fram, Leroy Boko. Vilka slutsatser drar du i övrigt, Micke? Ja, att när Konrad Lugau har kommit till ledningen, då för sig de andra kuskarna som små söndagsskolklasser. De blir väldigt försiktiga. Alla backade ner. Och å andra sidan så är de kanske också lika medvetna om att han kommer att hålla ett friskt tempo. Ja, det går rätt fort, så att de behöver ju egentligen inte hjälpa Konrad med farten. Han kör på där framme, men Leroy Boko ser bra ut. 12 och 1, det gäller att han ser lika bra ut om ett varv. Han ger sig ut på slutrundan som ledare i varje fall. 5 Nevermind, snett ytter, andra ytter, 9 Santis Hilton, 3 ytter, 2 Rob the Bank, 4 ytter för 6 Mares Dreamboy. Och sedan som sladdar som sista häst i andra spår, nummer 11 Herakles Zett. Längst fram, 1 Leroy Boko ger sig ut på sista bortre långsidan. När börjar de röra på sig i tredje spår, det är Filippi Larsson, 2 Rob the Bank som stöter. Försöker locka ut 9 Santis Hilton. 1500 meter efter 11 och 9. Och 9 Santis Hilton, men vi har god val att sitta kvar i andra ytter. Ja, han kanske har gjort bedömningen av att Lundgren och ledningen börjar bli stum, att Nevermindern var krafter kvar utvändigt ledaren. Det kan vara ett bra beslut, vi får se. Just nu fastlåst som tvåa i tredje spår, 6 Mares Dreamboy är upp för 11, Herakles Zett ut ur den sista kurvan, väl samlat fält. Lugauer inte med några mängder sparade bakom ett Leroy Boko är upp för 5 Nevermind. Då kan ju luckan komma för 9 Santis Hilton, men långt ut händer det grejer, för här kommer 6 Mares Dreamboy som accelererar, den 1%are på V86. Nummer 6, Mares Dreamboy på väg mot seger, 9 Santis Hilton får nöja sig med andra platsen. Mares Dreamboy, ny sensation. Det är 51 oddsare. Ja. Värdet är 200 000 på V86. Och frågan är om någon överhuvudtaget står upp. Nej, det där är riktigt spel. Vi diskuterar det här loppet, jag och Jennifer. Och då var det jag som sa, Mares Dreamboy har inte startat sedan juni. Det kan väl inte gå. Förlåt, Jennifer, att jag... Nej, jag sa inte emot, Micke. Så du behöver inte säga förlåt. Fjärde var utvändigt, men återigen då, högt tempo. Och det blev stumma ben. De galopperade åt alla håll. De här rutinerade hästarna ändå till slut också. Men det tar ju på ett annat vis, ja. 11-12. Så här det är, det inte. Det är, i maj är det ingenting. Då springer de in i målen då. Ja. Det gör de inte i oktober. Så att, fortsätt så här så blir hur svårt det än är, så är det ändå mycket roligare när det är så här i travloppen, att det hinner hända saker över upploppen. Och sen möts ju de här hästarna. Nu var det ju verkligen långt uppehåll för Mares Dreamboy. Man skulle kunna tro att det kunde vara Ringros, så han kanske verkligen sticker ut extra då. Men man möts med, som har haft en lite längre säsong, Herakles Zett till och med, till exempel då hamnade ner i kön också, men kunde inte haka på. Han tappade stilen, hade inte sin bästa dag, gjort fina prestationer under året, men idag, nu var han lite sliten. Ja, det är ett skifte menar du, från sommarhästar till hösthästar, och det kan absolut vara så. Han hade ju tränat väldigt bra, Mares Dreamboy. När man läser intervjuerna med Westholm, då säger de att han har ju tränat bra, men ändå.